5. Det civila samhället inklusive trosamfund. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Statligt stöd till civilsamhället inklusive trosamfund. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Viktor Wärneck med flera, MSD. Dels till reservation 2 av Roland Utbult, KD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Jonas Andersson i Skellefteå begär votering. Fastställande av... Kammaren ska då fastställa motförslag till huvudvotering. Bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren har bifallit reservation 1, men Larry Söder begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 1 av Viktor Wärneck med flera, MSD, som motförslag i huvudvoteringen om kulturutskottets betänkande 5. Rösta nej för reservation 2 av Roland Utbult, KD, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 21 ja, 3 nej och 31 avstår. Kammaren har godkänt reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Viktor Wärneck med flera, MSD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 31 ja, 21 nej och 3 avstår. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 2. Stöd till vissa organisationer inom civilsamhället. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Aron Emilsson med flera, SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Jonas Andersson i Skellefteå begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 3 av Aron Emilsson med flera, SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 45 ja, 10 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 5. Effekter av coronaviruset. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 6 av Per Lodenius, C. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Linda Modig begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Rösta nej för bifall till reservation 6 av Per Lodenius, C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 50 ja och 5 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Miljö- och jordbruksutskottet...